kommer sannoliken bli intressant. Jag har egentligen bara hört talas om Fall Guys, så jag har sett andra spelare. Det här är allra första gången som jag spelar det själv. Okej, så hoppar jag där. Men sluta trampa på mig, era halvnakna marodörer. Det här kommer ju inte gå skit. Det här är jag som fullständigt suger på att spela Fall Guys, märke. Vad kan man annars vänta sig av första matchen? Men vi får, vi ska hoppa ditåt. Vi ska, alla är inte qualified ännu dock, så vi kanske har en liten chans. Inte för att jag tror det på riktigt, men alltså just nu så känns det som att vi ligger väldigt mycket sist. Och det är inte en, det är liksom inte där jag vill vara, om vi säger så. Så vi springer ännu fortare och hoppas på att Gunde Svan helt enkelt finns där någonstans att möta upp oss på. Varför slåss jag mot gravitationen? Det är inte liksom det jag borde göra. Nej, vi kommer inte qualifya. Vi blev eliminated. Så det blev quit på det. Exit. Så return to main menu. Då får vi helt enkelt spela en gång till. Och förhoppningsvis så har vi då lärt oss någonting av det här. Vi sätter igång igen. Alltså, jag kan verkligen förstå den enkla charmen i det här spelet. Och dels så fungerar det ju att titta på. Alltså det är ju helt underbart att sitta och titta på. Men det fungerar också bara för att om man vill ha liksom en ett tävlingsinriktat spel utan att nödvändigtvis ha en allt för allvarlig tävling. Jag menar, om du ser till PUBG eller Fortnite eller Hyperscape, då är det en rätt stor grej att hoppa in i en match. Alltså det kan ta tid. Det kan liksom vara, det kan ta jäkligt lång tid och allt det där. Men i det här fallet så, nej. I det här fallet så är det så att det tar den tid det tar. Och ibland så kan det vara så att det tar bara någon minut. Det kan du göra i Fortnite och liknande också. Men det är allt så. Då får vi se om jag har lärt mig någonting. Eller om jag kommer bli fullständigt i... Jag tror att jag har lärt mig någonting i alla fall. Och det jag har lärt mig är att man inte ska gå emot strömmen. Så att även om det ser ut att ta lite längre tid att springa åt fel håll och allting sånt där, så får man helt enkelt bara leva med det. Fan! Den där bollen kom lite för fort. Får vi se om jag lyckas klara mig bättre den här gången. Jag ligger i alla fall inte sist den här vändan. Och kontrollerna verkar i alla fall fungera bra. Nej! Era rosvandaler! Nej! Fan också! Jag kom ju inte dit på förra vändan. Så det är uppenbart att... fuck. Nej, jag blev eliminated igen. God damn it. Vi kör quit och vi hoppar helt enkelt över till ännu en match. Jag tänker inte, jag behöver inte titta på ytterligare en vända här nu. Har jag riktigt jäkla otur så blir jag väl mobbad av Fall Guys Twitter-konto också. De har mobbat rejält med folk som failar på det här spelet. Så förhoppningsvis blir jag inte en av dem. Jag stör mig lite på att ljudet zoomar ut när jag allt tabbar. Men det får bli så. I alla fall, jag tycker om det här spelet. Därför att visst, man kan bara ta arslen mot de andra. Välkommen katten 1010. Trevligt att ha dig här. Jag kan inte riktigt garantera att du kommer få se mig vinna någonting. Faktum är att det här är väl världens största failboat. Framförallt med tanke på att just den här delen är ju då aningen legendarisk. För att generellt sett så brukar folk dö på den.
Qualified än. Okej, okay, då får vi se hur det går här. Vi håller oss i mitten och... Nej, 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 nej. Lägg av med det där. Vi klarade oss till nästa i alla fall. Oh god no. Please god no. Det finns ingen gud. Det finns bara personer som inte förstår hur fysik fungerar. God damn it. Vi kommer ramla ner igen bara för det. Alltså igen. Så kontra balans. Nej. Så ramlar vi ner igen. God damn it. Kom igen. Det här, vi kan ta det här. Alltså saken är den att de som ligger långt fram har ju ett intresse av att göra gungbrädan så svårnavigerad som möjligt. Därför att om de gör det så skyddar de sin egen position. Sådär ja. Nu börjar det närmas, nu börjar det likna någonting för egen del här. Vi håller oss till, i center här. Vi är ensamma, inte till... Nej! Herregud, var jag tvungen att ha sån hybris? Det gick ju så bra! Nej! Varför... Inte igen! Gunde Svan, hjälp mig! Inte för att Gunde Svan är här, men... Alltså... ni kan ju tänka er själva att den... Fångarna på fortet tema paket till det här hade varit amazing. Då tar vi gult. Åh, men vad fan, jävla griefer. Qualified. Ja, vi klarade oss bättre på det här än vad vi gjorde tidigare i alla fall. Och då får vi äran att spectata resten av gänget som fortfarande slåss på slåss om de sista platserna. Det är lite kul att vi stötte på en griefer där, men han lyckades han klarade inte hela grejen speciellt bra. Så otur. Round over. Vi får se hur det går nästa vända. Jag tror att det kommer vara väldigt mycket fail i min framtid här. Som sagt, jag ska se om jag kan försöka lösa... det kan vara så att jag behöver köra spelet i fönster, men... Okej, okay, so next up is... Ja, de drar ju ut på det lite, men det antagligen har de gömt en laddningsskärm bakom det här också. Okej, okay, så so slime climb. Outrun the rising slime and survive through the obstacles to reach the finish line. Alltså det här, just en sån här lek fanns på TV4 månaderna när jag var liten. Slimeplaneten eller någonting sånt. Det var väldigt likt det här. Och jag misstänker att det här kommer leda till att vi blir väldigt, väldigt slimade. Alltså egentligen så borde jag inte försöka tävla med the head of the pack här. Utan vad jag egentligen borde göra, det är att ta lite tid, försöka komma undan från majoriteten av alla dessa galenspannor som... Nej! Undan, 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 undan. Ja, vi kan inte hoppa upp där vi, hur mycket vi än vill och försöker. Alltså, saken är den att man måste ändå... Nej! Ah, vi lyckades rädda det där. Förr eller senare så måste man ju ändå förlita sig lite på andras misstag också. Det går inte bara att själv spela väl, utan du förlitar dig ju på att andra begår misstag. Och nu är det säkert någon som tycker att det var jättebra att jag föll ner där. Och dessutom fortsatte att göra det. Herregud, det här är lite som lustiga huset på Gröna Lund. Och jag blir minst lika yr av det. Det här var definitivt värt 200 spänn. Okej, okay, de första har redan qualifierat.
Men oj. Vi kommer behöva springa igenom den här. Om inte annars är det bra övning. Liksom, jag förväntar mig inte att vinna någon av mina första Fall Guys-vändor. Intressant dock, jag har spelat en enda match i Fortnite. En enda. Bokstavligen en enda match i Fortnite. Och den vann jag och mitt väldigt tillfälliga lag. Och sen dess har jag inte spelat en till match Fortnite. Dels för att jag inte tyckte att Fortnite var liksom min sorts spel. Men också för att säga, jag har vunnit alla matcher av Fortnite. Jag har spelat lite där exakt en. Så vi får se hur det går här. Ja, jag har köpt den på mobilen. Fick faktiskt min första annonsutbetalning från YouTube idag. Och det var där det som fick mig att investera i Fall Guys och lite saker till DCS faktiskt. Ja, om du vill. Ser inga problem med det. Visst faktiskt inte ens att man kunde spela i lag. Som sagt, jag skaffade det här idag. Så rock and roll. Push your ball to the finish as a team to qualify. Är det här lagsport? Jag kan se hur det här inte kommer funka. Röd verkar... Vi verkar alla klara oss relativt bra. Men... Nej! Såja! Ja, nu är det gula laget som ligger sist. Vad fan då? Kan vi försöka få bollen åt rätt håll här nu? Ja, då får vi leka interference åt... Nej! Vi får försöka springa före och stoppa de gula marodörerna. Det här går inte. Hela det blåa laget går på den gula bollen och vice versa. Så, nu. Ner. Den har fått tillräckligt momentum för att vi kan... det var fan så nära. För nära. Tolv av oss kvar. Får vi se vilken hemskhet de väljer att utsätta oss för här nästa. Ja, men kom igen. Det där var bara elakt. Disconnected. Det var bara verkligen elakt. Ja, jag kan tänka mig det. Hur lägger jag till dig då? Jag antar att jag behöver ha dig på Steam. Så vad heter du på Steam? Du heter en radda siffror. Vill jag fråga varför? Vart slår jag in den då? Okej, jag har aldrig hört talas om vänkod på Steam. Men okej, vi prövar. Nytt system. Jag har faktiskt aldrig på min tid, säger jag och känner mig jättegammal, la man bara till varandras konton.
Får se. Så där, invite skickad. Då väntar vi bara på att du ska dyka upp i listan här. Inte för att den verkar göra det. Där hade vi det, ja. Så, inbjudan klar. Jag kan lika gärna. Så, det då. Behövs inte. Just nu så kommer jag bara köra några vändor för att vänja mig vid spelet innan jag hoppar tillbaka till DCS eller titta på Netflix eller någonting sånt. Kommer antagligen spela lite mer imorgon dock. DoorDash. Break through doors and race to the finish. Some are real, some are fake. Givetvis så valde jag en fake dörr det första som hände. Det hade jag, vet du vad, det hade jag nästan kunnat gissa mig till att i det som skulle hända. Och det roligaste är att ingen vågar chansa på en egen dörr. Ingen vågar chansa på en egen dörr. Aj, vi får se. Det här kommer bli tajt alltså. Qualified! det förklarar saken. Så att när folk ser att det är en hacker inne som kör de rätta dörrarna så följer ju alla efter givetvis, eftersom det är den dörren som är öppen och helt plötsligt har de hittat den bästa och snabbaste vägen liksom. Det är ju väldigt, väldigt segt att det finns folk. Nej, det behövs inte. Alltså jag förväntar mig ändå inte att vinna. Så jag är helt okej med att spela där det finns en fuskare. Om han tycker att han behöver fuska för att vinna över mig när jag skaffade spelet för en 30 minuter sedan, då är det hans problem, inte mitt. Jag behöver ändå mer erfarenhet med alla grenarna och allting sånt, så för mig spelar inte det någon roll. Aj! Det här hade kunnat gå bättre. Alltså, det beror på hur du definierar kul. Jag har som sagt inga problem med det. Så du får lämna om du vill. Jag kommer inte göra det. Saken är den att om man låter en fuskare diktera hur man spelar själv, då kommer fuskarna att fortsätta och de kommer vinna. Jag skiter fullständigt om han fuskar eller inte. Liksom. Nej, det håller jag i och för sig med om. Alltså, att fuska i ett sånt här spel, det är verkligen att missförstå hela poängen med spelet. Jag kommer ändå inte qualifiera, så jag blev eliminerad.
Men då får jag i alla fall lite in-game currency, så. Hur gick det för dig då? Jag visste inte att du var kvar. Men det är lugnt, jag hänger här så länge. Ta en titt på de olika skinsen så länge. Vi kör hjärtan och orange, vanligt, och Big Bad Feet. Jag överväger lite om vi ska köra Big Bad Upper också, men det tror jag inte. Och theatrics har vi då Friendly Way, Funky Chicken, Niner. Typ emotes alltså. Inte så förvånande. Japp, det är bara att hoppa ut och starta ett nytt spel då. Okej, om jag överlever det här så blir det ett mindre mirakel, men det blir väl som hinderbanan i Arma om inte annat. Och bara för det så startar jag längst bak, trevligt. Jag tycker faktiskt det är trevligt, därför att då väntar jag någon sekund och väntar på att folk ska fejla istället. Som sagt, det finns en, oj, bara för det så fejlade jag själv. Det finns en hel del att säga om att man använder andras misstag till att själv komma före. Och det gör att det egentligen inte är sådär överdrivet viktigt att, i alla fall på de första grenarna, att komma iväg fort. Och där har vi OP Poland Ball. Sådär. Oj, här kommer allt slime i hela jävla världen. Det kommer bli tight. För tight. Åh nej! Ja! Typ nummer 44 eller någonting sånt. För jäkla nära. Okej, så roll out. Det här kommer sluta illa. Det är lite som att Lustiga huset skulle bli ett datorspel. Och jag är all
all four. Oh, helvete, fel håll, fel håll, fel håll. Helvete. Wow, precis kom vi undan. Åh nej, jag kan inte. Nej, helvete. Eliminerad. Jag späckar tills dess att du också faller ner. Inte för att jag vet vem som är du, men... Alltså egentligen så borde man ju inte ha ett skin på sin... Fall Guy. Eller sin gubbe. Alltså, finns det något spel där det passar sig att använda begreppet sin gubbe? Så är Fall Guys fan mig det. Skulle jag översätta titeln till svenska så skulle jag inte ens bry mig om att översätta Fall. Jag skulle bara översätta det till gubbar. Eller gubbracet. Gubbracet skulle jag översätta det till. Det är precis vad det är. Jag antar att du fortfarande lever. Okej, okay, 69-50 får vi väl följa då. Det är faktiskt en rätt trevlig liten grej att man faktiskt kan fortsätta komma in i nästa match och fortsätta späcka. Det är en rätt, det är bra tänkt av dem faktiskt. Och det är också väldigt roligt att de verkligen inte låter den ha ett eget namn, utan man får helt enkelt på ett random nickname. Där har vi dig! Och vår konstiga chiliformade böna springer längs med kanten. Han springer längs med kanten. Han undviker bananen! Han undviker bananen! Men där kommer mer frukt! Ska han undvika att äta från hela kostcirkeln? Nej! Han träffas av melonen! Han träffas av melonen och där kommer apelsinen! Och där kommer några timmerstockar för att påminna honom om naturens kraft. Herregud, det här mellanmålet kommer inte sluta väl. Och där åker han på ytterligare en melon. Eller är det en apelsin? Eller är det en aprikos? Det är, kan mycket väl vara en aprikos. Aprikosen försöker krossa denna chiliböna som nu behöver fullständigt springa fram. Och där är det över. Chilibönan lyckas inte kvalificera sig in för kostcirkeln och frukosten. Vi kör... Ja, det är ändå underhållande. Vi kör en vända till, sen så måste jag nog börja ägna mig åt lite annat. Nu glömde jag att quitta, men det... Jag ska bara hoppa tillbaka in i menyn. Just nu håller jag på att spectata, så... Yes, jag är det då. Men som sagt, det här blir sista vändan. Sen så kommer jag behöva ägna mig åt annat.
Åh, det här ser ut som det kommer ta livet av mig. Och så tar jag precis samma strategi som tidigare, det vill säga jag håller mig lite i bakgrunden. Och beskådar alla andra när de... Åh! Det där var faktiskt briljant. Precis när jag trodde att vi skulle få en fördel av att bli gitade upp i jävla... Nej! Kom igen. Sådär. Yes! Så ja. Jag trodde verkligen vi skulle ha en fördel av att bli fullständigt gitade där. Bara för att sen bli fullständigt tillbaka gitade. Ouch, det där måste gjort ont. Wow, vi klarade oss på ren jäkla tur där. Vi får se om vi fortsätter ha ren jäkla tur här. Nej, det fortsätter vi inte att ha. Vi fortsätter att ha ren jäkla otur. Så vi tar nog längs med sidorna istället. Ja, vi klarar oss fint än så länge. Aj, aj, aj. Nej! Nej! Bra! Äntligen. Wow! Helsike! Nej! Nej! God damn it! Hopp! Hopp och lek! Åh, kom igen. Och så finns det några griefers här också. Bara för det. Men qualified! Jag antar att du också klarade dig. Jag har haft spelet i 30 minuter. Jag har ingen aning om hur man slänger sig. Eller motsvarande. Jag får helt enkelt lära mig as we go. Det sagt, jag är inte missnöjd med prestationen hittills. Jag hade väntat mig att det bara skulle vara en massa disqualified hittills. Så DoorDash igen då. Då får vi se om det finns en hacker den här vändan också. Jag misstänker oavsett att jag kommer åka på däng från mer än en falsk dörr här. Ouch! Sådär. Jag ser dig där framme. Sådär. Ja men kom igen då. Nej! Nej, det kan inte alla hoppa på mig. Bort med er. Aj då, jag har kommit väldigt långt tillbaka här. Jag tror inte jag kommer bli qualified. Oh! Nej, jag kommer inte bli qualified. Jag är eliminerad. Jag blev eliminerad. Jag späckar dig då om du klarade dig. Så låter jag det vara sen. Där har vi dig. Du är på det hemska gula laget.
Må det gula laget för evigt förintas i skärselden, eftersom de inte förtjänar att vinna en enda gång. Av någon anledning här så vinner dock det gula laget. Antagligen så fuskar de, eller så är det av annan jävulsartad mystik. Klart är det i alla fall att det blå laget ligger sist, och det gula laget med sin jävla lilla konstiga kalaspuff till Fall Guy verkar i alla fall klara sig förvånansvärt väl. Och där missade kalaspuffen helt en ring. Ringen ville inte bli genomhoppad av en gul kalaspuff, och den valde därför istället att upphöra att existera. Detta är ett mycket klokt val av vår kära kalaspuff. Av någon anledning så verkar kalaspuffen ha fastnat. Kalaspuffen kan inte riktigt röra på sig. Kalaspuffen hoppar igenom ytterligare en ring som misslyckas med att fly. Och där finns det en annan ring, men kalaspuffen ramlar och rött lag plockar den istället. Och där kommer en ring till, men kalaspuffen ramlar framåt och blått lag tar den istället. Nu ligger rött lag längst bak. Återigen sjunker kalaspuffen ner i den lila sörjan som antagligen är en massa löfbergslila. Återigen delar rött och blått om att komma sist. Helt frantiskt försöker de kämpa mot majs och kalaspuffar för att ha en chans att mot denna gyllene honung vinna matchen. Det är 10 sekunder kvar. Kommer det gula laget att vinna? Är det fusk som ligger bakom? Mycket troligt. Rött lag har inte en chans. Rött lag ligger sist med en ring. Och rött lag är ute ur leken. Och där har vi chilibönan som försöker springa med sin svans, men han förlorar svansen och den tas ifrån honom av en vandal med en hjälm. Kommer vår chiliböna att få ytterligare en hjälm eller kanske rent av en svans? Det vet vi inte. Just nu jagar han helt drastiskt en svans som håller på och byter ägare. Han verkar ha tappat lite blicken på målet. Hittills, oj, där var det väldigt många som försökte gå på en och samma svans, men de misslyckas. Den stora hammaren slår till bönan så att han drämmer in i vägen. Den lilla bönan fortsätter att springa undan med sin svans och förhoppningsvis behålla sagda svans och antagligen behålla poängen eller svansen rundan ut. Men där kommer en... Aj! En klubba slår till honom och han förlorar svansen. Och där går klubban på honom igen. 30 sekunder kvar och han försöker drastiskt att... ta en svans ifrån någon. Någon, vem som helst, som kan ge honom denna rikedom som han inte kan komma åt. Och där plockar chilibönan åt sig svansen. Han hoppar. Han undviker. Med 10 sekunder kvar kommer han kunna behålla. Nej! Han blir ihjäl. Det blir ett raskt dragande i svansarna. Och chilibönan har just nu ingen svans. Och där är rundan över. Och det får helt enkelt räcka så. Tack för introduktionen till Fall Guys. Jag lärde mig en hel del. Då får vi helt enkelt se om jag kan applicera det i fortsatta spel sedan. Men det var trevligt att spela med dig. Jag hoppas du har en fortsatt trevlig måndag.